Men tenk karer er på våren. Ja. Jeg tenker, jeg vet ikke hva som flyger i dem. Nei. Du, de er ikke å lite på, det skal jeg ta dem for det. Nei, jeg vet, jeg vet. Vi kan sjunge om det. Vi gjør det. Jeg hadde ja, det. Ja. När solen smälter drivan bort. Bomfaderullalej, då känns något konstigt i min kropp. Bomfaderullalej, för ögonklare kan du få av mig löven. När nektar galen sina delar slår faderullalej. Så kom till mig du starke kar, bomfaderullalej. Och lindra oro som jag har, bomfaderullalej. För ögonklare kan du få av mig lilla vän. När nekter galen sina driller slår faderullalej. Och när du kommer till min dörr, bomfaderullalej. Så hänger lyckan där som förr, bomfaderullalej. För ögonklare kan du få av mig lilla vän. När nekter galen sina driller slår faderullalej. Och när du kommer till min säng, bomfaderullalej. Så tar du fram en stor mojäng, bomfaderullalej. För ögonblåre kan du få av mig lilla vän. När nekter galen sina driller slår faderullalej. Och när som nio månader gått, bomfaderullalej. Så får du skörda vad du sått, bomfaderullalej. För ögonblåre kan du få av mig lilla vän. När nekter galen sina driller slår faderullalej. Så kan det vara. Ja, herregud. Så är det du. Ja, jag ska säga det. Jag tycker det är rent bedrövligt. Du, det är sant det där med karar. Det ska ni inte lita på. Nej, det är nog så kanske, ja. Men du, ja. Men tänk så fort maj månad är i startgroparna. Ja, ja. Och allt, solen börjar värma och det blir så gött. Men allt blir som förbytt. Ja. Allt börjar gro. Har du tänkt på det? Precis allting börjar att gro. Ja, jag har tänkt på att jag ska tala om för dig. Jag vet vad det är för något. Det råder en sorts emotionell inkontinens här ute i naturen. Jag vet vad det är. Det är ståndar uppe i stiller och det är humlor och bin. Och det är pollinering utav bara fasen. Nej, fy. I rabatterna, det rör sig överallt. Jag ska undra en sak, jag har inte den där Carl Linné hört talas som är RFSU. Va? Nej, det kan en undra. Nej, det är ju ja, rent bedrövligt. Ja. Själv har jag egen erfarenhet av token där ståndar upp i stiller etc. etc. Det ska jag tala om för dig. Jag har sett konsekvenser av till att vara ute och ränna i rabatterna och i naturen, ja. Ja, du brukar vara ute och ränna mycket i hager här ja. När du var yngre. Det har du hört talas om. Ja. Ja. Ska vi tala om för dem hur det gick till, eller? Det kan vi göra. Ja, det gör vi. I fjol så gick jag med herrarna i hagen. Aj, aj, med herrarna i hagen. Ja, med herrarna i hagen. I år har jag någonting som sparkar i magen. Aj, aj, som sparkar i magen. Ja, som sparkar i magen. I fjol var jag klen som en vidi, vidi, vidja. Aj, aj, en vidi, vidi, vidja. Ja, en vidi, vidi, vidja. I år får jag gå liksom stabben i smäja. Aj, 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 aj. Ja, som stabben i smäja. I fjol så gick jag med långskjorta tröja. Aj, aj, med långskjorta tröja. Ja, med långskjorta tröja. I år får jag ha den till lindel och blöja. Aj, aj, till lindel och blöja. Ja, till lindel och blöja. I fjol så gick jag med pojkarna åt ängen. Aj, aj, med pojkarna åt ängen. Ja, med pojkarna åt ängen. I år får jag gå mellan vaggan och sängen. Aj, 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 aj. Ja, mellan vaggan och sängen. Ja, mellan vaggan och sängen. Fy fasen, ja, det var ett tufft liv du levde där. Herre. Det måste jag säga.
Ja du, tänk dig att för galet ändå. Hela vintern har gått och jag har inte sett en enda kött alltså. Det är tomt i trädgården, inte en granne. Men nu dyker det upp, sörre. Ja. När solen kommer fram och våren, då plöpper det upp som maskrosor i rabatterna. Ja, det är överallt. Varenda grann kvar ute med sekatör och ramda på lurer i häckerna. Har du tänkt på det? Och aggressiv är det också. Det är livsfarligt när det är ute med sekatör. Och de bevakar sina revir, det är det jag kommer fram till. Och du vet en sak till. Tänk alla dessa fruntimmer som har suttit en hel vinter framför tvn och tittat på dessa trädgårdsprogram och blivit såna jäkla experter på perenner och pelargoner och succulenter och gud vet allt. Har det inte fått jag. Du får tala med experter. Har jag talat om för det? Häromdagen jag låg i häcken och rensade lite så fick jag syn på granngubben. Han gick och spatserade i trädgården bredvid med sön sin. Det var så märkvärdigt. Så stannade jag vid en blombuske och så frågade sönen: vad är det där för blombuske, pappa? Ja, det är en rhododendron, min son, sa han. Jaha, men hur stavar den till det då? Frågade sonen. Pappan, han började skruva lite på sig och såg lite tveksam ut och så säger han: Du, det var nog ingen rhododendron det där, det är en ros det. Ja, men du, Henke, så stöllig. Jag är så dålig på stav. Ja, det är dagen där. Asch, är det väl. Ja, men du, sen måste jag säga att det är väldigt extremt påfrestande. Så fort våren och sommaren kommer, ja då ska alla börja umgås med varann. Då ska en gå grilla med kleti och pleti och sitta och svettas i tocknade pensionärskuvöser. Nej, det är ingenting. Det är bluff och båg. Det är inget för mig. Nej. Nej. Maja, nu får du väl ta och lugna ner dig lite. Nej. Det är väl trevligt att träffas och umgås med folk. Nej. Va? Du, titt här. Titt, här har halva Kristinehamn samlat sig för att träffas och umgås ikväll. I våra vackra skärgård. Det är gott trevligt det. Och du, tänk så mycket snygga karar vi såg när vi trampade ut hit. Gjorde vi? Va? Ja, du. Jättesnygga karar. Du, vilken cykelteknik de hade. Det måste jag hålla med. Hörde du? Var det inte du som för en liten stund sedan sa att du var så jäkla allergisk mot karar? Ja, jo. Jo, det gjorde jag väl, men det är ju bara för att jag är så bitter. Är du bitter? Jag blev ju snuvad på den där bästa karn, vet du. Jag blev snuvad på en bara för jag tog ett gött råd av mor min. Och det ska jag säga, passa er för det och ta goda råd av mödrar era. Det kan sluta dåligt. Ja. Jag ska få höra hur det gick här. Det blir fint. Ja. Ja. Det här blir inte lätt. Nej, vi försöker. Ja. Var ung minsann så träffade jag en man som ville ha mig till sin maka. Då sa min mor till mig att om jag säger nej så kommer säkert karl tillbaka. Han lovade mig skog, han lovade mig häng, han lovade mig en gård med piga och dräng. Jag sa det låter bra men ännu får det vara, sen dess så har jag inte sett den. Sen träffade jag en karl som blev mig väldigt kär en lördagskväll på jord och slogen. Han stod där på en stol och spelade på fiol och sinnet mitt gick åt skogen. Han lovade mig skog, han lovade mig gäng, han lovade mig en gård med piga och dräng. Jag sa jag blir ej hull, då tog han min oskuld, sen dess så har jag inte sett. Ens liv är mycket lärt och mest det har jag lärt att aldrig är det sent att vakna. Så om du vill vara kär så ta det då en karl, men lär dig först att inte sakna. Han lövar dig skog, han lövar dig gäng, han lövar dig en gård med piga och dräng. Då ska du svara ja och ge vad han vill ha och glöm sen bort att du har sett den. Jajamän, ja, så kan det vara. Så ska han ta så, en karl. Ja, men du, det, så är det faktiskt. Eller så blir den utan en karl, ja, kan man säga det, också. Ja, har du. Fasen vad det var mycket folk här, du. Överallt. Du, jag kom på en annan sak som jag inte gillar med sommaren. Jaså? Jo, det är det här, vet du. Det följer en sak. Jag har lite mer här, det skaver lite. Ja, tack.
Du, det följer en sak med sommaren. Ja, så vad då? Vad menar du? Jo, så fort lite värme och solsken kommer, då ska varenda käring knöla ner sig i tocken där bikini. Och fy fasen, det är inte roligt alla gånger, du. Bikini? Ja. Nej, du, det är inte alla människor som passar i bikini, inte. Det ska jag tala om för. Har jag berättat när grannkäringen tuffade till sig och köpte sig bikini? Nej. Du, hon stack ner på stan och köpte sig bikini. Skyndade sig hem utav bara den och sprang upp på kammaren. Och tog av sig kläder och skulle precis hoppa i bikinin och prova den. Ja. Då tittar hon ut genom ruta och får syn på att granngubben står och glor rätt in på henne. Där står hon spritsprångande naken. Men gud. Du, då springer hon ner till gubben sin och säger: Du, nu är det du som går och skaffar en rullgardin. Ja, för nu har granngubben sett mig naken. Ja. Vet du vad han säger till henne? Nej. Men lilla gumman, du behöver inte vara orolig. För har granngubben sett dig naken, då är det han som går och skaffar sig en rullgardin. Va? Har du hört, vet du? Så jag ska passa sig för bikini. Du, det kan sluta illa. Det är bittert, det. Ja, det är det faktiskt. Ja, du ser det väl. Ja. Men den kan sjunga en kampsång. Om man nu är absolut vill trycka ner sig en bikini så kan den sjunga en kampsång. Vi kan sjunga den. Ja, det är våran kampsång det här kan jag säga. Ja, det är det. Ja. Nu får du ta en ton här för jag har noll koll. Den baddräktstid nu kommer, när magen är för stor och valkar bara sväller och celluliter gror. Gelerande behåring lyfts fram i solens ljus. Nej, stranden verkar boring. Vi stannar inomhus. De krav som sommaren ställer förstör vår ledighet. Vi sitter där och gnäller. Fy fan vad jag är fet. Fast vem vill motionera när man kan sitta still? Nej, låt oss revoltera och ta en kaka till. Den är bra, den. Fan vad bra, du, den är bra, den. Den är. Det tycker jag. Ja. Det tycker jag. Den är en bra visa. Ja, det tycker jag. Ja, verkligen. Du, har du tänkt på en annan sak? Vadå då? Har du tänkt på vad våren gör med dessa karar? Du, det är värre än i rabattra, det ska jag säga dig. Det händer något med deras ståndare, förstår du. Och testosteronet svämmar över på våren. Testosterone? Testosteron? Nej, du, det ska jag säga då, att min kar är det och rakt inget drag i. Han är nog immun kanske. Tror du? Ja, jag tror det, du. Ja, det ska jag säga, det spirar det och rakt ingenting. Nej, du, det får mig att fundera på varför det bara är bilar som får gå på tomgång i 2 minuter. Det har du rätt i. Va? Ja, det funderar jag ofta på. Ja, du Greta, man kan väl summera lite grann att ser den på mig här ikväll i nya cykelbyxor, ja, så ska jag tala om för dig att vara en token här sexsymbol, det är en svår börda att bära. Du, jag talar av egen erfarenhet. Du förstår att jag har haft så mycket efterhängsna karrar efter mig genom åren. Du, de hänger som glaser efter mig. Verkligen? Tänk, jag träffade en kar en gång, förstår du, som inte tog, han kunde inte ta nävra ifrån mig. Men då fick jag nog, för jag var inte intresserad. Och vet du vad jag sa till han? Nej. Jag sa till den där gubbtrasa, hörru du, låt bli mig. Jag tycker du ska ta och flytta till Gävle, sa jag. Till Gävle? Ja, det sa han med. Till Gävle, sa han. Ja, sa jag, för där behöver du en box som ingen tänder på. Men du, det var bra sagt. Ja, visst var det. Det tycker jag. Och du, kära väl. Tror du på äktenskapet? Äktenskapet? Ja, men självklart. Jag har ju varit gift 4 gånger. Det är väl klart jag tror på äktenskapet. Ja. Men ja, i och för sig så kan jag ju säga att jag blev ganska bakseglad.
av den siste karen. Ja, ja det blev jag. Ja, man kan nog säga att vi delade på kärleken till slut. Ja, jag tog kär och han tog leken. Liksom, ja. Ja, så kan det vara. Du. Nej, själv har jag så dåliga erfarenheter av den där kartraser och äktenskap. Och det är ingenting för mig. Och jag ska säga det, den där Amor, dappen jädra dålig skytt. Ja, så han träffar sällan där jag har siktat in mig på. Så jag är så besviken. Men? Nej, jag har haft så otur. Det enda jag har fått, vet du, här i livet, det är dåligt rykte där, Greta. Är det? Det finns till och med en sång som handlar om mig. Nej, det menar du inte. Jo. Du, ska vi ta och sjunga den då? Ja, det gör vi. Det gör vi. Om det skulle komma någon friare till mig som jag tror att det gör för han har gjort det en gång förr så får han inte komma in i kammaren hos mig för det lovar jag för mamma och för mig. Men om han skulle komma in i kammaren hos mig som jag tror att han gör för han har gjort det en gång förr så får han inte komma ner i sängen hos mig för det lovar jag för mamma och för mig. Men om han skulle komma ner i sängen hos mig som jag tror att han gör för han har gjort det en gång förr så får han inte ta på kuss i mörran på mig. Så det lovar jag för mamma och för mig. Men om han skulle ta på kuss i mörra på mig som jag tror att han gör för han har gjort det en gång för så får han inte stoppa största laban i mig. Så det lovar jag för mamma och för mig. Men man skulle stoppa största laban i mig som jag tror att han gör för han har gjort det en gång för så får han inte göra något flickebarn med mig så det lovar jag för mamma och för mig. Men han skulle göra ett flickebarn med mig som jag tror att han gör för han har gjort det en gång för så får han inte göra något sorts femmer och tjej. Se det lovar jag för mamma och för mig. Men om man skulle göra en 25-öre tjej som jag tror att han gör för han har gjort det en gång för så ska hon inte heta Kåta Maja efter mig. Se det lovar jag för mamma och för mig. Hej! Du, det är, alltså det är ju... Tänk att jag gjort en sång om det till och med. Ja, jag vet. Va? Ja. Nej, det är för jäkligt. Ja, så är det. Nej, du, nu tycker jag att vi ska ta och cykla vidare här. Vi ska ju komma fram till Mariestad ikväll, vi.